Hejsan Rune, här är vi. Ullas far och Ullas mor. Vi gick ändå här förbi. Här där ni bor. Så vi gjorde ett försök och klev på för att få reda på genom detta vårt besök vad du är för en kök. Vem i helvete är du som är gift med henne nu? När beskedet nådde stugan tänkte både jag och frugan. Har vår dotter blivit väck? Köpa grisen i en säck. Därför måste du förstå att vi hälsar på. Alla svärföräldrar vet, alla svärföräldrar vet att de ej står högt i kurs, att de ej står högt i kurs. Fast de kommer med paket, fast de kommer med paket. Ropar man usch, ropar man usch. Ändå köpte vi en nät, ändå köpte vi en nät. Liten sak till heminredningen, liten sak till heminredningen. Om den inte alls känns rätt, om den inte alls känns rätt, kan man byta den lätt, kan man byta den lätt. Vem i helvete är du? Du förstår, man undrar ju. Man har bilden klar och tydlig av sin svärson, snygg och prydlig. Så det blev en stor surprise när hon köpte säck med gris. Det här ska nog bli bra. Herman heter jag. De gick runt och inspekterade. Rune skärpte sig och konverserade. Men när de annonserade att de skulle gå, vände Herman sig mot Rune och brast ut en gång till. Vem i helvete är du? Vem i helvete är du? Vi är främlingar ännu. Vem i helvete är du? Men vår dotter står oss nära. Hon är kärast bland de kära. Eftersom hon är